I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi en ny liten checkvideo. Så bara fixa micken här lite så den kommer lite närmare. Så där ja, jag tänkte att det här kommer bli min sista video på den här kanalen under 2016 här. Och så har jag lite roliga planer strax efter, efter nyår där. Jag får se om jag gör någonting lite checkare emellan där. För det är så att jag ska åka upp till Fredrika under nyår. Och då kommer det inga videos liksom. Och så ska vi liksom vara med varandra ett ganska bra tag. Men Fredrika har alltid snackat så mycket om att hon skulle vilja spela in någon sån här typ mukbang. Ja, du vet vad jag menar. En sån här mukbang liksom. Det hade varit jätteroligt att göra. Det är ett så här typ... köper cola och Pepsi, testar vilken som vilken skillnad det är på dem typ liksom så här. Jag hade jättegärna velat göra det, har varit jättekul för jag är jävligt grym på det där. Så vi får se helt enkelt. Vi spelar lite Nostalgius, vi spelar lite Vanilla, gör vi. Jag har just nu nått level 21 förresten. Men det jag tänkt på då det är också att jag kommer att släppa alltså under 2017 här, under januari, där ska jag också släppa min topp 5 games of 2016. Och det i sin tur kan bli jävligt intressant. Jag hoppas det är okej att typ göra sådana videos under året, alltså året som kommer liksom. För jag har verkligen inte tid att göra ännu en sån. Eller jag har inte tid att göra en till video om man säger så. Jag var lite chockad varför invite han mig liksom. Sure. Talking Swedish though. Det där är någon kompis när jag gick Wallen Cavens med. Han var jätte... Han är jättesnäll i alla fall. Så han har jag skrivit lite emellanåt. Han är schysst han. Vad är han för level nu förresten? Han är 23 i även. Jag börjar komma ikapp han. Det är ju lite frågan. Vad är... Där är han. Jag började döda den här, såg det. Det är ju kul att få lite hjälp av en fellow kompis här va. Men jo. Så för att komma till punkt igen, efter 2016 och under 2017 så hade jag tänkt att göra då my top 10 eller my top 5 games of 2, alltså vilka som får game awards om man säger så, ni vet så här, liksom då jag väljer ut de spelen jag tycker verkar bäst helt enkelt. Det var ett jävla plingplongen i bakgrunden. Fan är det. Ja. Hur som helst, Det jag tänkte säga också, prata lite om hur mitt 2016 har varit egentligen. Det är väl egentligen ämnet för videon idag. Och det har varit annorlunda. Väldigt kul. Jag kan berätta lite vad jag har gjort faktiskt. Not so sure about that. Okej. Bättre än... Jo. Vad jag har gjort under 2016 som är ganska speciellt då. Alltså i början av året så var det ingen big deal så här liksom. Jag hade... Jag var typical mig liksom. Jag var hemma och spelade liksom, whatever. Men ganska snart på våren där så fick jag faktiskt ett jobb. Jag kom till Telia och fick arbeta där i 3 månader ungefär. Och det var jävligt käckt. Det var något speciellt, verkligen. Så att ja, det var väldigt käckt att få jobba på Telia som teknisk supporter. Fick gärna liksom lära känna ett nytt yrke på lite så här liksom. Och fan vad efterbliven jag är, herregud, man är inte lite van. Och sen under jobbet när det kom till påsken där så åkte jag och Fredrikas familj ner till Kolmården. Och jag har aldrig varit på
på Kolmården innan någonsin, så det var första gången för mig och jag tyckte det var väldigt roligt. Jag älskar att titta på djur så sätt. Jag älskar djur. De är så jävla söta och det var väldigt, väldigt kul att titta på. Jag hade en väldigt fun time där och sov på ett hotell där också. Och sen efter det då så gick det bara några, efter Kolmården och efter påsk där, så jobbade jag på Telia lite tag till. Och sen fick jag sparken och sen var det tillbaka på ruta ett då. Men jag fick sparken under sommaren då och då passade jag på att bara njuta ut av sommaren basically. Jag stack till Gotland. Gjorde jag. Och chillade hos vad heter det? Det började med att vi bodde i ett hus som vi hade hyrt. Alltså jag var där med Fredrikas familj också. Ska vi se. Ja, precis. Så vi var på ett hus där som jag hade hyrt. Och sen så blev vi upplockade ut av Fredrikas pappa. Och han bor i Gotland då. Så då åkte vi iväg till honom. Och han hade fet jävla, alltså han hade fet studio och grejer. Han är en för detta DJ liksom, så han vobbade våran musik ganska ibland så när han fick chansen. Och vi hade jävligt roligt. Jag laddade ner på alla barnens datorer. Han har tre barn och han tyckte det var en bra idé ifall om jag skulle ladda ner på alla deras datorer. Han bara, de måste ju börja spela WoW så här liksom. Så jag laddade hem WoW på alla datorer och sprang emellan dem för att lära dem hur man spelar WoW. Så jag var verkligen en WoW-support där till högsta grad. Och så. Och sen hade vi faktiskt innan vi åkte till Gotland, lite strax efter, så åkte vi till Estland. Jag glömde det, säga det. Vi tog en kryssning och var i Estland över en dag liksom. Och så. Need to kill XT4. Bra, så vi var i Estland och det var ett kul land att se, I guess. Det var väldigt fint där. Det var chill att hänga där. Käka god mat och... Ja, det var en nice sommar var det. Jag hade faktiskt en väldigt rolig sommar. Det var otroligt, otroligt roligt. Och ha fasemester för första gången och inte bara sitta hemma och göra det gamla vanliga liksom. Wonka! Men... Så att... Det var lite... Det. Sen kom hösten och... Oh shit, där är han. Sen kom hösten och... det var inte så mycket mer med hösten liksom. Det var gamla vanliga. Det har släpptes lite bra spel. Hade väldigt kul på det sättet. Varit i ett starkt beroende kring de här spelen ända tills nu då. Och nu på julen här så gjorde jag min... Tog jag verkligen tag i YouTube då och gjorde den här julkalendern. Och allt sånt. Det var väldigt roligt. Men det blev lite trögt efter ett tag. Men ja, det var väldigt roligt. Det var kul att ni tyckte om det. Det var verkligen, verkligen roligt. Så. Det kan man inte säga har gått så jävla bra det här året. Det är ju det att jag har faktiskt inte gjort alls så bra ifrån mig när jag kommer till YouTube-fronten. Jag har varit väldigt slö, lat, inte okej direkt. Det här är ju ingen video som... Alltså sådana här videos kommer jag liksom göra, det är liksom jag pratar live, spelar lite. Så bara snacka lite i största allmänhet liksom. Men det ska inte bara bli så i framtiden. Lite det jag försöker komma till. Och faktiskt försöka göra någonting riktigt coolt också. Som omväxling. Så att
Så är det. Jag är därför att berätta lite planer jag hade där för 2017 om det är okej att göra de videorna just då. Men ska vi se här. Det jag ska vi se. Åh gud, vad hade jag på? Jag hade någonting på huvudet nu. Just det, jag ser väldigt mycket fram emot att att få uppnå 8000 subscribers, för jag har en liten plan på vad vi ska göra i alla tillsammans. Så se till att jag når 8000 subscribers, så alltså jag gör vad det ni kan liksom, för jag har en riktigt rolig plan för 8000 subs som jag tror ni kommer att faktiskt uppskatta väldigt mycket. Och jag, men det har mest hur många det är som faktiskt vill delta, men jag tror de flesta vill delta. Så att ja. Har ja, precis. Det är egentligen det. Jag vill inte tråka ut er för mycket. Nej, just nu. Det är tillräckligt lång video som det är. Men jag tyckte det var viktigt att snacka lite helt enkelt. Men så ni vet att det blir där sista videon på 2016, och så kör vi ett nytt race sen när 2017 börjar. Så får vi se om det blir någon mukbang med Fredrika. Så får vi se om det blir när det så. Efter jag åkt hem och så blir det ju top 5 games of 2016 awards eller whatever. Och så kommer jag göra ännu mer roliga grejer. Det blir mycket saker att göra på bara. Det är shit alltså. Det är svårt. Det finns mycket idéer ni vet, men det är så här typ, virusna kan vara lite hur långa som helst. Det är lite så här, problemet är att korta ner dem liksom. Ja, det är jättegärna vill jag göra något. Jag vet inte, bara nu typ så här, någon serie som kallas typ så här, du vet, Dungeon Run. Och så bara gå ett dungeon liksom. Jag vet inte, alltså du vet, alltså, mina idéer finns överallt. Det är bara det att, alltså, hur intressanta är de egentligen. Men det, jag har många riktigt intressanta videos som kommer. Som typ klassguides på alla klasser i WoW. Jag håller bara på och faktiskt levelar upp de gubbarna så jag faktiskt kan göra. Jag vill göra klass- och spec-guide på varje, på exakt varenda karaktär, alltså på varenda spec. Men då måste alla specsen vara i 110 och jag har inte riktigt det nu. Jag är på god väg, men jag är inte där än kan jag säga. Shit alltså. Plus att det här tar min tid också. Jag älskar det här väldigt mycket. Otroligt mycket, jag är en stort fan. Jag har suttit här hur jävla länge som helst. Jag kan inte komma ifrån Vanilla just nu. Så att ja, ripsniffer. Ni är jäkligt välkomna att joina den här IKEA-gilden. Den är fin. Så att Igget ser. Okej, där har vi lite grejer vi ska göra sen. Shit. Ha, ja. Men ni får så gott så länge, grabbar. Jag vill inte dra ut mer på det här. Men det var jättekul att ni ville lyssna. Jag hoppas för guds skull att ni lyssnade. Och kanske titta lite. För att det jag vet inte världens intressantaste gameplay. Vanilla leveling. Det är segt. Men ja. Och just det, jag ska göra den här leveling-grejen. Och jag levelar en gubbe från 1 till 110 med bara kontroll. Det kommer bli jävligt intressant. Fy fan vad roligt. Det ser jag faktiskt jättemycket fram emot. Shit vad kul. Vad fan då? Det finns ett quest där uppe och jag vill ta det. Trouble in the deep. Det löser jag själv, hur som helst. Ni får ha det så gott. Ni får sniffa och säga hej. Då. Good journey.